Lindgrant. Och Maja Stark. Och vi vill bara säga tusen, tusen tack för stipendiet som vi har fått tagit emot. Det kommer hjälpa oss väldigt mycket nu i början av vår satsning. Så tusen, tusen tack igen. Den här veckan är vi på Kristianstad Golfklubb i Åhus och spelar Creek House Ladies Open. Och hoppas ni har det bra och tack igen. Tack.